tillsammans är vi Fredssökarna. Hallå, hallå. Hej. Hej. Jag heter Pierre. Och jag heter Camilla. Och tillsammans är vi Spöksökarna. Och det var dags för ett ännu ett avsnitt av Andar och energier, paranormalt och mediat. Mm. Vi har precis pratat, precis, men sist ni tittade, om ni såg det i rätt ordning, avsnitt 12, så såg, 13, förlåt, så såg ni ett avsnitt om tarot, healing och kanalisering. Mm. Mm. Och sett lite tidigare avsnitt, hoppas jag har gjort. Nu ska vi fortsätta om olika spådomstekniker och vägledningar. Och likadant så går vi väl över till, beroende på hur det ser ut, till paranormal utredning och metodologi. Eller så blir det ett separat avsnitt. Vi får se hur det går helt enkelt. För det är ju lite en del av det här när man gör en paranormal utredning som spöksökare eller vad man nu kallar sig. Det är ju det här att kunna jobba med energier och känna av lite. Och just det, tror jag ju så att det är eget avsnitt. Jag tror det är bättre. Ja, du bara berättar att det är så. Mm. Så knyter jag på sig lite kanske. Mm. Mm. Men det är inget vi har skrivit här, va? Vadå? Om energi och jobba med det när man är paranormal utredning. Nej. Jag bara pratar lite annat. Men, då går vi in i nästa del. Mm. För vi ska som sagt prata om lite mediala förmågor igen. Och sen så kommer vi över i paranormala utredningar. Och sen så rundar vi av serien som den är upplagd nu med olika typer av energier och entiteter. Va? Mm. Yes, vi går över till PowerPointen. Och vi ska prata om spå i händer. Mm. Jag ser ni linjerna på handen. Mm. De som är duktiga och kan detta går ju efter linjerna då, spår. Mm. Det finns hjärtlinje och livslinje och olika andra typer av linjer. Kan som få fram dåtid, nutid, framtid eller? Mm. Vad har vi varit och vad vi är på väg, beroende på linjerna korsar varandra och på annat sätt. Mm. Och det berätta lite om detta. Ja, det kallas för kiromanti och det handlar ju om att spå i händer. Och då kollar man som sagt händer, handflatorna och tittar på olika linjer, var de går, hur långt de går, livslinje, hjärtlinje och andra saker. Det är inget som jag håller på med, inte du heller. Nej. Nej. Och det är ju för att få fram information om personen och lite livslinje och ödeslinje och lite så här få fram hur man. Mm. Men jag låt dem att testa och öva på mig och läsa mina händer. Ja. Och det var ganska intressant faktiskt. Jag hör hur de kommer fram. Och mycket bara som stämmer. Mm. Så är det. Mm. Sen finns det ju något som heter trollbord. Mm. Det är också ett sätt att göra spådomar eller få svar från andra sidan eller en vägledning. Precis som man med tarotkort och annat kan få en andlig kontakt. Och då är det trollbord. Det består av tre ben och en rund träplatta. Det är som en mjölkpall nästan, fast det är bara tre ben. Fast lite stort då. Och det är gjort av ett speciellt träslag som jag glömt bort vilket det är för att få den här andlig kontakten. Mm, jag kommer inte ihåg. Och det meddelar sig genom att lyfta på benen. Ena benet är ett ja-ben, det andra benet är ett nej-ben och det tredje är ett räkneben som man även använder till att bokstavera. Och om jag har förstått rätt så varierar benen från sektion till sektion. Man frågar helt enkelt vilket är ja-ben, vilket är nej-ben och vilket är räkneben. Det som kan vara lite, jag har inte själv gjort det här men jag tror att jag kan tänka mig att om man pratar väldigt höga siffror så tar det en stund att räkna. Och likadant om man ska bokstavera mitt namn så blir ju varje bokstav som P till exempel, det blir väldigt många knackningar. Så
Så jag kan tänka mig att det är ingen snabb metod att få andekontakt eller vägledning. Jag tror jag är mig enklast. Ja. Det känns så, jag har aldrig testat heller, men jag tycker det är så häftigt. Jag skulle verkligen vilja vara med någon som kan det här och testa. Ja, en del har ju varit med om att när sessionen är över så dansar bordet ut och alla hänger med ut när det är farligt. Ja, att de faktiskt kan gå så häftigt till att bordet går sönder. Mm. Ja, det låter så häftigt och ser häftigt ut när man ser det. Ja, och spännande att ha en IMF-mätare om podd. Ja. Bara se vad som händer. Så det hade varit spännande att få uppleva. Mm. Jag tror inte jag skulle vilja ha ett själv, men få uppleva det. Nej, men vi har ett Ouija-bord här hemma och vi har lite stenar och kristaller och gör paranormala utredningar och kommer hem och kläderna har vi på oss och med oss. Vi kan ju dra till oss vad som helst. Då går vi över till Ouija. Ouija eller Ouija-bräde som även, det även kan kallas andebräde eller talande bräde. Är en platta vanlig av trä som har alfabetets bokstäver, siffror och orden ja och nej och hej då inpräntande. Man använder en liten hjärtformad planche som pekar. Det är ett sätt att kontakta andevärlden. Och när deltagarna har löst sina fingrar på pekaren och på andekontakt så rör sig pekaren mellan bokstäverna och skapar ord. Mm. Om ni kollar vår YouTube-kanal Spöksökarna där så kan ni gå in och kika när Camilla och jag har använt ett Ouija-bord. Mm. Vi gör ju det emellanåt, men vi provade på Alla helgons natt för att se om det blev mer tryck. Och det blev det. Och det blev det. Så där kan ni ju se hur vi jobbar med det. Det är väldigt viktigt det här med att skydda sig. Och det är ingen lek. Nej, ingen lek. Man ska veta vad man ger sig in på, vad man gör, så att det blir rätt. Annars så kan man dra hem mycket som stannar kvar. Och alltid avsluta. Och sen skapa respekt. Skapa en skyddande ljusbubbla. En del slås allt. Men jag och Camilla, vi kanaliserar och ber våra vägledare och änglar vara med. Vi slår även, i alla fall jag, slår ju en skyddsreiki symbol. Tre gånger. I varje riktning, i värdesträck. Bara för att skydda rummet vi sitter i. Och vi skapar en bubbla av ljus runt omkring oss. Och änglarna var med och skydda oss. För det kan vara en väldigt tung energi man får till sig. Man ska heller inte lita på allting de säger. För det kan vara någon som antingen utger sig vara någon annan. Eller någon som ljuger en full. Och tycker det här är skitkul. Samtidigt ska man veta att energier på andra sidan har väldigt roligt också. De är jävligt busiga. Ja. Så de kan ju komma med lite konstiga, tetiga svar bara för jäklas lite. För de har jäkla humor. Mm. Så det ska man ju ta med. Så att ta det lugnt. Och tänk på vad ni ställer för frågor. Ja. Och att ni verkligen känner att det är någonting man vill testa. Mm. Och att inte alla ställer frågor samtidigt. Och mentalt stabil och stark i sig själv. Så att hur läbbigt det än blir, att man inte bryter seken eller bara lägger ner. Utan man verkligen fullföljer och avslutar ordentligt. Och sedan att man gör en rening av rummet och blir änglar och andra. Så det går bra med salvia heter det, va? Mm. Eller vad är det du har? Alosanto. Alosanto ja. Det är sådana här pinnar. Den här pinnar. Ja. Rökelse som man renar. Har vi Ouija-bordet tillgängligt? Nej. Jo, nu står här. Jag har gjort det. Eller har det dansat iväg? Kanske det. Kan du visa det? Ja, om jag hittar det. Ja. Jag ställer tillbaka. Har du ställt tillbaka det? Ja. Nej, så det är inget jag rekommenderar om man inte vet vad man ger sig in på. Nej. Våra tittare kan ju få veta. Det här är ju vårat. Det kallas för Spirit Board, Mystic Aura då, det här. Mm. Och så ser kartongen ut. Det är som ett Ouija-bord. Det är det vi använder. In the mystic glade as the moon shines bright amidst the
tumbling briars of old. She lights all around as if by lamplight. The virtues of her magical world extolled. Mm. Och det här är ju Anne Stokes som utformat de här. Man kan kolla på hennes hemsida www.annestokes.com om man tycker det är intressant. Veta är vad man kan beställa från hennes hemsida. Men det här är att bygga brädan och planchetten hade du. Mm. Det är en sån jätteformad sak med en liten söt blå fjäril, fjäril på. Ja. Och det här funkar för oss. Mm. Men bara för att det är fin då det heter med Angel och allt det här så är det ändå ett Ouija-bord så att vem som helst kan ju komma igenom. Ja, det är fortfarande ett Ouija-bord. Ouija kom ju från franskans oui och ja kommer från ryskan tror jag. Ja, ah, jag vet inte. Mm, tyskan. Så. Men Ouija, det är jag. Ja. Och det är ett koncept. Ja. Nu ser jag här en sol, ja. Månen med pentagram, nej. Bokstäverna A till Z, siffrorna och den viktigaste, hej då, den får vi aldrig glömma att använda. Det ska vi alltid avsluta. Och de avslutar också så. De avslutar också så, men vill de inte avsluta dem så ber de lämna och för ner planchetten där. Och var alltid respektfulla och tacksamma för att de kom, oavsett vad de förmedlar, hur de beter sig. Och fråga inte någonting om död och sånt. Nej. Och sen kan man ju konstatera att... att du är stabil i sinnet. Det är viktigt. Jag satt alltid ner för jag vill inte ha det. Det ska vara i packa lådan. Ner. Ja, precis. Det är någonting jag känner jag vill inte ha det på packet. Mm. Fick se det kanske. Men skulle jag se att den har rört sig själv så vill jag inte se det. Nej, och då... jag ska ha kontroll på det. Ja. Och även om inte jag har gjort det så kommer hon skälla på mig och säga varför du gjort så. Fast inte jag. Mm. Det vet man ju inte. Ja. Och sen kommer det här också som är lite tabubelagt eller lite mytomspunnet. Precis som Ouija. Anden i glaset. Det är här även någon form av bräde med utsatta bokstäver, siffror och vissa ord. Som på ett Ouija-bräde. Använd istället ett glas som du vänder upp och ner. Och glaset måste vara utan foto och helst av kristall. Och det är, då ritar du upp en själv. Allt det med bokstäverna och orden och siffrorna och det. Mm. Och värma upp glaset med ljus. Mm. Och fingrarna och så. Mm. Men. Ouija och anden i glaset har dåligt rykte på grund av att folk inte förstår att det inte är ett partytrick, det är inget spel, det är ingen lekstuga. Det är absolut inget som vid allt medialt arbete eller paranormala utredningar är något man gör i samband med intag av alkohol eller andra droger som gör det extra nedsatt och mottaglig och lågfrekvent. Vi kommer gå in på de här olika varianterna om upplevelser man kan få eller känslor, spöken, energier och annat man kan dra till sig. Mm. Lite så. Mm. Och vi har ju testat användning i glaset också för några år sedan. Mm. Men det är inget vi håller på med. Mm. Och då hade vi inte kunskaperna. Gjorde mycket där jag bodde i lägenheten. Det var jättemycket efter. Som faktiskt stannade kvar. Olika former. Det blev mycket ljud och knackningar och allt efter. Mm, vi fick rensa rätt så bra. Så. Så att, och då hade vi inte kunskapen. Så. Man kan dra till sig jättemycket och det stannar kvar. Om du inte vet hur du använder det. Minst en energi tyckte inte om vissa. Det var inte som när hon bodde där. Smällde i dörren. Mm. Jag tror någon faktiskt vill upplysa dig om att du skulle lägga av med det där som knackade och varnade dig. Ja, för jag vaknade på nätten om att det knackade eller innan jag somnade att det knackade mitt bredvid mig i garderoberna. Mm. Och sen... och mycket annat, att man kände att det fanns någon där. Ja, så det är ingen lekstuga. Man ska vara jätteförsiktig och vara väldigt tydlig. En del säger att man ska inte göra det alls.
man vet inte. Men då skulle vi inte heller bjuda in i meditationen. Vi skulle inte heller kanalisera. Vi skulle inte hålla på med tarot. För i min värld så är det ett verktyg som allt annat om man bara utför det på rätt sätt och skyddar sig och renar efteråt. För det är så med allt medialt arbete. Men det är jättemånga olika syner på. Många tycker att detta är helt tabu. Och det är upp till vad en och hur man ser på det. Men vi anser att precis som tarotkort eller annat så är det ett verktyg som fungerar som en katalysator för våra mediala krafter eller så. Och ja. Det är därför det är för någon som har lite kunskap, inte mår så bra och som allt annat så kan de bli väldigt negativt påverkade av det som händer oavsett vad det är. Sen är det mycket film och påhitt och hittepå. Och så. Men man måste ha respekt, precis som vid alla andra kontakter överhuvudtaget. Så. Men vi har ju fått sådana också, det känns väldigt konstigt, obehagligt, eller det känns inte rätt. Och då har vi varit snabba att avsluta och tacka och så. Ja, även om då vill vi inte fortsätta, även att de vill fortsätta så har vi avslutat. Ja, för känner man på sig att det här känns konstigt i magen, då ska man avsluta rätt så kvickt och man ska vara tydlig, men ändå respektfull och tacksam för att de kom. För det är ju lite så när man med ljus och kärlek kommer längre än att trakassera eller tjafsa med dem. Faktiskt. Och det är precis som vid paranormala utredningar och så här. Det är väl ett sista steg om man ska få utslag. Men för vi kan ju inte hantera deras krafter så. Alltså vi ser ju inte dem, vi vet ju inte vad de är, det är om vi känner. Så de kan ju påverka oss mer än vad vi kan. Ja. Vi kan ju inte styra dem så att säga. Nej. På det sättet. Nej, och det är precis när man kliver in i ett rum med människor som är på speciellt humör. Man känner av de energierna. Och precis så är det ju när man kommer in i ett hus, ödehus eller en särskild plats i skogen. Man känner energierna. Och man känner om det är goda eller dåliga energier. Det ser jag nästan i varenda YouTube-klipp med paranormala utredare som säger att jag känner att det är mycket energi här. Det känns inte negativt, men någonting är det här, jag känner det. Och precis så känner man när man har en kanalisering eller vägledning via ett Ouija-bord eller anden i glaset. Man känner när det inte är någon positiv energi. Sen är väl anden i glaset och Ouija en smaksak med. Jag har trist bättre med Ouija-bordet än anden i glaset. Jag med. Varför vet jag inte. Det känns inte rätt för oss. Men det känns mer... Det känns bättre med ett Ouija-bord än med anden i glaset. Så kan vi säga. Lite så. Vi har ju pratat ganska mycket om... Ouija och vägledning och kiromanti. Ja. Att spå i händer eller så. Mm. Nästa avsnitt kommer att handla om metodologi när man gör en paranormal utredning. Jag heter Pierre. Och jag heter Camilla. Och tillsammans är vi spöksökarna. Hejdå. Ja. We'll be right back.